Tracy! Förlåt, Elektra. Snygg frisyr. Vill du hälsa på de andra? Går det bra om jag möter dem utan några vuxna? Jag tycker bara att det blir liksom stelt när personalen är där. Ja, om du tycker det känns bäst. Mm-hmm. Gå du. Ja, hon verkar ganska gullig. Wow. Hej, det måste vara Elektra. Och vilken grymt snygg frisyr. Hur fick du det så där? Tyst. Vem bestämmer här? Åh. Är ni lika tröga allihop? Jag frågar vem som är chef här. Okej. Kom igen då. Tracy Beaker kommer tillbaka. Kom. Är du feg eller? Kom an. Jag vill inte slåss med dig, fatta. Två stötar va, Frank? Ja. Okej, fyra. Kolla inte på mig. Ni får slåss för er själva som omväxling. Jag tänker inte göra det. Kommer du, Frank? Vad? Hur är läget? Det är bra. Förlåt, jag har en dålig dag bara. Men varför vill du slåss med Liam? Det vill jag inte, men vart jag än kommer brukar någon slå ner mig första dagen, så jag ville bara få det understökat. Jättejobbigt ju. Man blir van. Men det är ingen som är sån här, alla gillar varandra. Men ingen kommer gilla mig efter det här. De kan göra det, om du går ner och försöker igen. Pröva med lite sånt här. Okej, vad är det? Ingen aning. Det stod i skåpet bland de andra örtkryddorna. Jaha, hur går det? Bra. Mm, får man smaka lite? Nej. Det är inte färdigt än. Okej, behövs det mer hjälp? Jag är faktiskt inte helt bortkommen. Okej. Ni tog väl konserverade tomater, eller hur? Ja då. Bra, för jag behöver alla burkarna med pastasås till imorgon kväll. Jag vet. Du behöver inte upprepa det. Vadå? Men jag sa ju ta inte dem. Nej, det gjorde du inte. Men det är ingen fara, jag går och säger det till henne. Gör inte det. Du vet hur hon reagerar. Ja. Hallå allihop. Säg till min nya kompis Elektra. Hej. Hur är läget? Vi har redan hälsat på dig. Ja, fast det gick inte så bra. Så hon börjar om igen. Jag heter Ti. Hej. Jag heter Harry och det är Jeff. Alltså, jag ber om ursäkt för det där förut. Jag har varit på en del konstiga ställen, så... Vi fattar. Där ser du. Toby. Ja? Din tur. Åh, okej. Får jag hjälpa er? Jag visste ju bara att... Förlåt. Bara sätt en... Där. Härmed förklarar jag Liams och Franks hemliga ställe öppnad. Franks och Liams hemliga ställe. Vi får bråka om namnet senare. Ska jag hämta andra? Nej. Det här är bara vårt. De får väl fixa ett eget ställe. Jag har alltid gjort det. De kan inte rå för att de blir rädda, Ti. Det är pinsamt att beslagen av en tjej. Jag blir inte rädd. Jag vinner över alla tjejer i det här huset. Ja. Killar mot tjejer. Bästa av fem. Okej. Tack. Det var så lite. Ska inte du spela? Nej, jag måste be Liam om ursäkt. Men de behöver inte min hjälp. De spelar ju bara mot er. Vem är det som börjar? Ta och lägg upp triangeln. Nej, jag börjar. Var är min pinne? Jag kör. Ge mig den. Jag börjar. Nej, jag vill köra. Vi tjejer börjar. Ja,
älskade Carmen. Ledsen att det blev så här. Saknar dig, all kärlek, mamma. Schysst att ha ett eget ställe, va? Men varför kan vi inte berätta för de andra? För då är det inte vårt hemliga ställe längre. De är ju våra kompisar. De är inte mina kompisar. Jag råkar bara bo med dem. Men lägg av. De är ju typ som vår familj. Vadå? Jag Elektra din syrra? Det var hon är ju ny. Jag glömde bara att det var inget. Det är mat! Utlösa det totalt. Tjejer får inte en extra stöt på åtta. Jag är jättehungrig. Jag är osäker på om det här kommer göra något åt det, Toby. Får vi inte mer än det här? Det luktar som Ginas onsdagspasta. Måste väl vara något liknande recept då? Hallå alla, jag skriver inköpslistan nu. Om någon vill lägga till någonting så säg det, för jag ska handla nu på förmiddagen. Men det kan vi göra. Ja, jag menar, det är bra träning för när jag ska bo själv. Vad försöker ni göra? Hey. Vi försöker vara till hjälp. Dissar de inte, Gina? Jag tycker det är en jättebra idé. Antingen är det pyttelite mat eller en enorm tallrik. Hej, var har du varit? Ingenstans. Oj. De är grymt snygga. Jag vet, jag vill ha jättemånga. Vi smarta, grymma, coola tjejer borde ha en klubb som är hemlig och heter SGCT. Aha, smarta, grymma, coola tjejklubben. Här får ni pengar som räcker till inköpslistan. Men lova, hålla reda på dem. Jag lovar. Kom ihåg att det är väldigt viktigt att ni håller er till listan. Eftersom ni inte har råd att köpa någonting mera. Mm, det är också mycket viktigt att sluta mästra folk och låta dem få ta ansvar. Och det är mål! Offside! Det var inte alls, men okej. Två mot två. Carmen, du med mig. Okej. Passa! Alltså, jag är fortfarande hungrig. Någon som är med på att beställa mat hem sen? Inga pengar. Vad tur att jag bjuder då. Vill ni ha? Gärna. 1-0! Ja, det där gills inte. Hörrni, ska vi fråga om Frank vill vara med i SGCT? Vad är SGCT? Smarta, grymma, coola tjejklubben. Nej. Men då kan vi döpa om den till... Smarta, grymma, coola tjejklubben och Frank. Ja, bra idé. Ja. Oh, förlåt, du måste kanske fråga Lian först. Han bestämmer inte med mig. Jag med. Okej, okay, välkommen till SGCT och Frank. Så gott. Den här maten är så god. Hallå, vilken tur. Kan inte du smaka här? Oh, hej Lian, vilken timing. Vill du ha lite mat? Varför är de här? För att de är mina vänner. Alla ni ska ut. Vänta, vad orättvist. Vi är med Frank och det här är lika mycket hans ställe. Det här är för mig och honom. Säg åt dem att dra. Nej! Okej, okay. Då tar jag väl bort allt som jag har tagit upp hit. Synd, Frank. Hans val. Ah, nu fattar jag. SGCTF. Just det. Självklart startar du ett gäng. Jag vill inte att Tis ska råka illa ut, så låt henne vara. Det är inget gäng på det sättet, det är en klubb. Vänta lite, Johnny försöker bara skydda dig. Var med du också. Skulle inte tro det. Vi har inte hunnit göra regler än, så du skulle kunna vara med och skriva dem och se till att Tis inte råkar illa ut. Får jag vara med i ert gäng? Är alla överens? Ja. Ja, det låter bra. Okej, nu heter vi STEA. Soptippens elitarmé. STEA. S-T-E-A. Okej. Vem skulle vilja bli fullvärdig medlem? Oj, jag trodde vi var fullvärdiga medlemmar redan. Nej, inte förrän ni har utfört invigningsriten. Frank? Mm. Gör en idé. Vilket totalt bortkastat förmiddag. Det är inte bortkastat att slippa Ginas skadeglädje. Plus att vi kommer bort från soptippen en stund. Extra korv. Korvgubben, det var en flaska ketchup som frågade efter dig. Åh, haha.
Vad gör du? Inget. Mycket inget du har pysslat med på sista tiden. Kom, vi drar till stan och glömmer det här stället. Jag är upptagen. Jaha, min nya bästa kompis. Hon som attackerade mig igår. Hon menade inget. Det kändes som hon menade något för mig. Akta dig för henne. Hänger du med eller? Nej. Hej. Hej. Grattis Frank, du är vår första fullvärdiga medlem. Johnny, nu är det du. Det är inte roligt. Hämta Mike. Jag hämtar Mike. Mike. Ja, vad är det? Gina är genomblöd för kranen i köket har gått sönder. Åh nej. Jag är så hungrig. Ja, men glöm det nu. Vi har handlat allt på listan och vi höll vår budget. Vem bryr sig? Vi har pastasåsen, det är det enda som är viktigt. Sant. Åh, hallå där. Vi har ett jättebra erbjudande på korv här borta. Vi har ett 2-för-1-erbjudande och ett erbjudande på godis dessutom. Åh, en pratande varmkorv. Om vi hindrar henne skulle det vara korvstoppning. Åh. Kan vi gå? Jag är vrålhungrig. Om vi inte firar med varsin varmkorv. Två varmkorvar, tack. Okej, jag har stängt av vattnet i kranen. Det måste tyvärr duga tills vi får hit rörmokan. Varför ska sånt här alltid hända just mig? Jag har lite extra kläder i gästrummet, så jag går och byter. Förresten, skulle du kunna dammsuga så det blir klart där uppe då? Jag är genomblöt och jag är genomsur. Stea tackar för din generösa gåva. Och du är nu en fullvärdig medlem. Alltså, vad är det för något? Säkringar till dammsugan. Vad är det då? Du får se. Gina kommer. Okej. Vi håller exakt vår budget. På öret. Gina kan stoppa den i brallan och bränna den. Det handlar bara om lite matinköp och sånt. Varför blir du så sjukt störd över det? Jag är trött på att bli behandlad som ett barn. Jag skojar, eller? Har du några pengar? Nej, hur så? Jag lämnar plånboken på soptippen. Ja, men inköpspengarna då? De räcker bara till att ta bussen tillbaka. Vad ska vi göra? Springnota. Ursäkta? Du ska faktiskt föregå med ett gott exempel. Absolut, ett gott exempel på hur man inte gör. Ta kassan och spring. Nu! Nej! Nej, Tracy! Nej! Nu är du inte lika kaxig längre, eller hur? Var du tvungen att åka fast? Varmkorv. Varsågod. Varsågod. Erbjudande på varmkorv. Varmkorv. Varsågod. Varsågod, varmkorv. Men jag kan inte komma på något. Ja, men ta en lock av Ginas hår. Ja, det är en bra idé. Men hur ska jag kunna ta det? En fullvärdig medlem kommer på ett sätt. Johnny, jag vill inte råka illa ut. Det gör du inte om du inte åker fast. Alltså, rätt ska vara rätt. Jag och Frank har gjort vårt. Vad trodde du? Varmkorv. Erbjudande. Erbjudande. Varsågod. Varsågod. Varmkorv. Vad är det här? Läcker. Jag har en stor varmkorv. Vad är det med det? Va? Jag hörde inte riktigt, va? Okej, tjejer. Ni har gjort det. Nu räcker det. Jag ber om ursäkt, killar. Ni skulle locka hit kunderna, inte skrämma bort dem. Följ med mig. Kommer. Du ska gott göra mig för det här, Tracy Beaker. Det här är den värsta dagen i mitt liv. Tyst bara. Var är våra kläder? Men de låg i kassorna som stod där. Någon har tydligen snott dem. Det är inte möjligt. Hej, mina damer. Det här händer inte. Ska ni på grillparty, eller? Kan du låna oss pengar till taxi? Jag lovar, det hade jag gärna gjort. Men jag är punk. Jag har bara så det räcker till bussen. Mm.
klart. Hallå, kom och se. Kom och se de förbluffande talande korvarna. Jag ska ge dig. Varför har ni såna där kläder? Okej, okay. Så skälet till att ni klädde ut er till varmkorvar var att ni råkade ta all pastasås. Lite mer komplicerat än så, men ja. Ja, varför sa ni inte bara att det var slut? Jag menar, det var ju inte direkt hela världen. Vi vill inte bli utskrattade. Och hur gick det då, tycker ni? Ber om ursäkt att jag avbryter, men ni kanske vill ha tillbaka de här? Mina kläder! Lägg av! Var det du som tog dem? Du ska få! Alltså, du skulle klippa av lite av hennes hår. Inte att jag skulle klippa håret, det sa du faktiskt inget om, eller hur? Men du får lov att göra om det, för det här räknas inte. Varför det? Det är Ginas hårförlängningar. De hör till Ginas hår. Det var rätt så smart, tycker jag. Tack så mycket. Ja, du gjorde inte det som var meningen, men... okej, jag godkänner det. Okej. Vem är nästa? Carmen eller Toby? Vi höjer insatsen. Toby, Stea vill ha en klocka som tillhör någon i personalen. Och Carmen, en tresiffrig summa från kontoret. Ska vi stjäla? Vi ger tillbaka dem. Det är bara intagningstest. Ja, vi måste ge tillbaka allt. Okej, men hur kom vi in till kontoret? För det är alltid låst. Det här är mitt offer till Stea. Reservnycklar till kontoret. Jag befriade dem när Frank hade fixat kranen. Bilnycklarna. Mike? Jag hörde något ljud. Det var bara jag. Kom här. Gå och lägg dig nu. Godnatt. Gå och lägg dig nu. Men vad... Det är klockan. Nu är alla fullvärdiga medlemmar i gänget. Stea! S-T-E-A! Men, du har väl verkligen tänkt lämna tillbaka allting, hur? Lita på mig! Dra nu!
Hej, Harry och Jeff. Jeff, tror du att Harry såg något som han inte skulle ha sett? Det gjorde jag inte. Shh. Jag pratar med Jeff. Det är väldigt viktigt att Harry inte säger något till någon om vad som hände. Kan du säga något sätt som får honom att fatta hur viktigt det är? Seriöst? Ja, det borde väl funka om du inte har något emot det. Var duktig nu, Harry. Håll mun så vet du att allting blir jättebra. Sov gott. Ursäkta mig. Och kolla här. Åh. Åh. Men du kanske inte hade den igår. Du skulle ju lägga tillbaka. Alltså, jag kan hjälpa dig att leta. Vi hjälper dig. Visst gör vi? Oh. Ja, självklart. Ja, det är verkligen snällt av er. Elektra, var du hjälpsam? Kan du låna mig lite pengar? Och god morgon på dig också. Förlåt, hej. Vi måste betala rörmokan och det fattas lite här. Mm, tack. Det konstiga är att jag vet att jag la in rätt summa pengar här igår. Och Ginas klocka har försvunnit. Och en nyckelknippa också. Kan det vara den nya tjejen kanske? Jag vet inte. Vi kan väl samla hela gänget och höra vad de säger. Okej. Okay. Ginas klocka är borta. Och någon har stulit pengar på kontoret och en nyckelknippa. Någon måste veta någonting. Elektra? Har du något som du vill säga till oss? För jag är den nya tjejen och ni måste anklaga mig. Kolla, alla gör vi dumheter. Och om man inte erkänner fortsätter man bara med ännu mer dumheter. Visitera mig då. Jag har inte gjort det. Fråga dem om ni inte tror mig. Vi har umgåtts hela dagen. Ja? Säg då. Ja, hon har varit med oss. Jag vet inte vad som pågår här, men när jag får veta det, vilket jag får, kommer någon att ligga väldigt illa till här. Gå. Var det Harry? Han mådde lite dåligt så han fick ligga kvar i sin säng. Vad den gäller så har jag ingen lust. Samma här. Vad är det som händer? Varför tror alla att jag alltid vet allt? Jag tror inte att du vet allting. Men jag vet att du vet mycket. Och jag vet också en del. Och då borde vi kunna komma fram till någonting tillsammans. Okej. Okay. Jag borde ha lyssnat på min polare när han sa att jag hade fel förut. Okej, okay, nu kan vi krama varann. Eller så får du berätta vad som pågår. Jag ska berätta vad som pågår. Puh, jag blev orolig där. Okej, berätta nu. Vad vill du? Vi måste snacka. Det tror jag inte. Nu, någonstans privat. Du, jag går ingenstans med dig. Nej, då snackar vi om vad du håller på med. Här ute.
och hoppas för din skull att ingen lyssnar. Okej. Okay. Kom då. Du ska inte få min kompis inblandad i ditt dumma gäng, okej? Okay? Alltså, han kan sluta när han vill. Det behöver han inte, för jag ska ta över. Du sa att du skulle lägga ner gänget. Gjorde jag ju inte. Jo! Åh nej, vart är konflikt med din älskling? Sluta. Det är dags att du lägger av, så jag kan sköta saker på rätt sätt här. Du kan ju drömma. Ditt gäng är bara löjligt. Liksom, vad gör ni? Har ett klubbrum, äter hämtmat, busar lite med personalen och sjunger allsång, eller? Du, kritisera mig. Jag har varit här i 2 dagar och jag har redan fått dem att sno saker åt mig. Vadå, ska jag bli impad nu eller? Ja, jag har pengar från kontoret och jag får ännu mer när jag har sålt klockan. Men vad har du gjort? För det första lurade jag dig att erkänna precis nu. Nu går vi till Mike Elektra. Alltså jag skojade. Jag hörde allting. Alltså, okej, jag vill inte vara en sån som skvallrar, men jag ville täcka upp för Toby och Carmen. Hemskt ledsen Elektra, men det är över. Du har en halvtimme på att lämna tillbaka allting. Elektra, hör du vad jag säger? Åh, men vad har hänt? Råkade du göra det här? Vem var det? Elektra. Nej! Sluta! Släpp henne genast! Nu lägger du av! Lugna dig! Jag är inte färdig med henne! Lägg av! Nej, nu räcker det! Det räcker! Nej, Oskar! Lägg av! Nu! Hon ska få! När nästa rond? Men håll tyst bara! Nej! Vad gör du? Jag börjar bli van. Ni flyttar på mig nu. Är Sos på väg, eller? Nej, du ska vara kvar. Du kommer straffas för det som hände, precis som de andra. Men vi ger dig en andra chans. Och vi hoppas att du tar vara på den. Vi ger inte upp om dig, Elektra. Jo, snart. We'll be right back.